käkar sån här stor, vad heter det, vanlig snigel hemma med skal och allting. Inte? Ja, det är bara bubbla i munnen. Monster. Bara äta upp allt. Bara kör allt? Ja, ja. Okej. Okay. Skål på det. Skål på det. Hey, I've got a game to play. Might take all of the day. If you wanna join, say hey. I've got a game to play. Snackare, hur läget? Fan vad gud, det är skit på mig. Idag ska vi göra riktigt jävla specialare. Kolla där, klätterrep och däck som en man, motherfucker. Jo, vi ska följa med Jeppe och bonnen och Meta Karp. Och när jag säger att vi ska följa med så är jag ljuger, för jag ska inte alls följa med. Men jag ska typ hänga där då och då under den här veckan. Bara för att det har varit ett jävelusigt tjabb om det här med specimenmeter. Och det ska vi introducera lite till. Bonne kör ju Hillbilly Deluxe. Och som sagt, till skillnad från spinnfiske så är karpfiske ganska mycket mer överdrivet. Så att det är packningen. Ja. Så att det finns ju en anledning till att inte jag gör 15 minuter långa vloggar om karpmeter. För att gå igenom all den där utrustningen, det tar mer än 15 minuter. Rök snälla inte på kamera, det finns barn och ungdomar som behöver inspireras av det här. Kom igen nu. Ja. Cigaretter är inte okej. Okay. Det är jävligt bra mot mygg. Ja, det är bra mot mygg, men det är inte bra när du ska pumpa stora fiskar och paddla långa sträckor. Men genom magikens under så är vi snart hos dem vid sjön. Hej! What's up, tackle snackers? Nu är vi nere vid sjön med Jeppe och bonden. Eller är och är, vi är på väg. Med vadare och prylar och grejer, vet du. Massa klöv. Vad gillar ni mitt kit idag förresten? Flanell, tights, tåskor, en nytt. Jo, i alla fall, förmodligen, vi vet inte riktigt, men Jeppe kan ha tagit nytt Sverige PB, vilket hade varit svinfett. Så nu är jag och Willis på väg ut hit, så får vi se. Man kommer ju fram en ganska bra bit med de här jävla hillbilly-bilarna i alla fall. Det är en sak som är säker. Kolla terrängen han har kört upp i. Jävla demoner. Åh, fan vad nice. Det som är så underbart med karpfiske egentligen, det är just det att för det första så det kräver fruktansvärt mycket förberedelse. Så det tar jävligt lång tid att få ut allting till sjön. Förutom detta så måste du även mata in fisken om det inte är för mycket fisk i sjön. Och ofta så är karpsjöar, ja, sådana här platser om du ser omgivningen jag är i. Det är ju inte, ja, det är inte direkt lätt att komma till med en båt eller någonting sånt, utan får man spendera ett par nätter sittandes och hoppandes på att karpen kommer in. Många kallar det för ett slags latfiske, och det är det absolut inte. Det är ju ett latfiske när du väl är färdig med allt. Men fram tills du är färdig med allt. Ja. Hey, what's up, Joost? Fy fan, vilken jävla gypsy camp. Ah, nu känner jag igen mig. Kampmeter. Fan vad smukt. We'll be right back.
mycket problem. Det var det är ett hål mitt i skiten nu. Ja. Ja. Kan vända dusch. Vad säger du, fisen? Var det kul? Om ni ser det här spöet till skillnad ifrån de andra så är det här rest ganska högt upp. Och den har inte ens någon ändbutt. Detta är inte bara för att Jesper inte har någon mer ändbutt, utan detta är bara för att där framme så är det ganska mycket gräs innan man kommer ut till fiskeplatsen. Och vad Jesper då försöker göra det är att lyfta alla prylar, eller snarare Jesper, det är bondens spöfest. Så bonden försöker göra att lyfta linan så länge som möjligt, så att den är så fri som möjligt från allt gräs som ligger på den här sidan, så att den kommer och landar i vattnet på andra sidan bakom det. Vilket är sjukt praktiskt när det hugger. Slipper massa trass. Riktigt nice. Jaha, nu lämnar jag Jeppa dem för idag. Jag är nästan lite deppig faktiskt, men jag ska vara ärlig. För att alltså, kolla, den här omgivningen är ju helt fantastisk. Och där inne, jag vet inte hur bra man kan se, men där inne så är det som en lagun. Det är helt sjukt jävla fint. I alla fall där inne håller Jesper två och har två spön. Och medan de ska sitta och njuta av ja, lite kalla bärt. Så. Naturens vackra sång. Vilja, kom här. Naturens vackra sång. Jag håller på att bli niten. Naturens vackra sång för tredje gången. Så ska jag hem och elda för att min kära sambo måste duscha efter jobbet. Det är förfärligt när man lever i förhållanden. Och jag egentligen skulle vilja göra det och hämta två jävla spön. Ett par larm. Sen min kapsäng. Och sen bara hänga här. Men så är det ju inte. Gilligt, kom med, fort. Det är andra hundar här borta. Jo, i alla fall. Så jag går den här partymuppen. Ta och hem. Och så kommer vi tillbaka. Här du. Vad fan. Fot. Du vet ju exakt vad det betyder. Jo, i alla fall. Vad har jag? Jo, så åker jag. Och så kommer jag tillbaka till imorgon. För att käka frukost med grabbarna. Så det blir supercoolt. Massa kärlek. Jaha, då är det slut på det här avsnittet och helt ärligt, tusen tack för att du
helt enkelt alla tittar och orkar lyssna på min undergörning och faktiskt är intresserad. Jag uppskattar det helt sinnessjukt mycket. Jag hoppas du har lärt dig någonting av avsnittet. Vad? Inte en aning, men förhoppningsvis någonting. Det här är ju som sagt en utvecklingsprocess och ja, så bra som Robo kommer jag egentligen aldrig kunna göra det, men jag ska försöka göra det bättre och bättre här med tiden när jag lär mig efterhand. Så att, tusen tack och tusen tack till alla samarbetspartners och fan, om inte annat, vi ses på sjön. Eller så ses vi här i YouTube-saken. Massa kärlek.